Den vackraste prinsessan Det var en gång i ett land långt, långt borta en kung som bodde med sin vackra dotter. Hon ansågs vara den vackraste prinsessan i världen. Den vackra prinsessan hade fortfarande ingen äkta man och kungen bestämde sig för att det var på tiden att hon hittade någon att gifta sig med. Men prinsessan ville bara gifta sig med en man som skulle ge allt för henne. Så hon övertalade sin pappa att bara låta henne gifta sig med den man som gav henne den största presenten. Ryktet gick och alla de rikaste männen i världen kom för att ge sina presenter till prinsessan. Det hölls en stor ceremoni i parken och allt folket kom för att se vem deras älskade prinsessa skulle välja till sin äkta man. En handelsman från Frankrike kom till prinsessan och sa Min kära prinsessa, jag vill bjuda dig tusen vackra klänningar gjorda av Frankrikes bästa skräddare. Men prinsessan verkade inte särskilt imponerad. Sedan kom prinsen av Spanien och sa Prinsessa, jag ger dig en miljon guldmynt. Snälla du, gift dig med mig! Men prinsessan bara såg på golvet och gäspade. Sedan kom en sultan från Arabien och sa Kom med mig till Arabien prinsessa. Du kommer ha tusen tjänare att passa upp på dig och du kommer bo i det största palatset i världen. Folksamlingen var förväntansfull, men prinsessan förblev lugn och oimponerad. En tiggare passerade med ett enda mynt i sin hand, såg den vackra prinsessan och blev omedelbart kär i henne. Så han nådde prinsessan och erbjöd henne sitt enda mynt. Kungens vakter tog fast mannen för att han vågat ta sig fram till prinsessan, men prinsessan sa, ”låt honom gå!”. ”Detta är mannen jag vill gifta mig med”, sa hon till allas förvåning. De andra kandidaterna frågade snabbt Men varför, varför prinsessa? Vi gav dig så mycket mer och denna man gav dig bara ett mynt. Vi förstår inte. Det är sant att ni alla gav mig underbara gåvor, men det är normalt för er som har så mycket. Men denna man gav mig allting han har och det bevisar att han verkligen älskar mig, svarade prinsessan. De två gifte sig och levde lyckliga i många, många år. Det är trots allt inte hur mycket en present kostar som är viktigt, utan kärleken och omtanken som ligger bakom. Slut.